Mitt namn är Erik. För en vecka sedan vill jag bara dö. Jag är 27 år. Den perfekta åldern att dö vid. Jag skulle bli samma typ av legend som Jim Morrison. Jag är faktiskt rätt lik honom, Jim Morrison. I alla fall om man kisar lite. Jag ser lite ut som en rockstjärna. När jag var liten skulle jag och min bästa vän starta ett rockband. Om jag minns rätt skrev vi en låt. Idag hade jag kunnat vara där. Med micken i handen. Får jag presentera Erik, den stora rocklegenden. Han ser ut som Jim Morrison, men han har en jävligt mycket bättre röst. Mitt namn är Eva. För en vecka sedan ville jag bara dö. Nu är jag 21 år. Men jag önskar att jag var liten igen. Du vet den där känslan av att inte behöva bry sig om något. Alla har vi nog tänkt den tanken många gånger. Oftast när man har det tungt i livet vill man bara ha någon där som håller om en och tröstar en. Viskar att allt kommer att lösa sig. Som när man har ramlat med cykeln och ens mamma blåser på Pippi Ajaj och säger att nu är det bra. Jag önskar att alltid när man känner sig ledsen så ska någon komma och bara blåsa bort det onda ur en. Pippi Ajaj är borta. Går du med och träna? Ja, jag tänkte spela. Tjejer tycker om muskler. Känn på de här. Ja, kanske. Men jag tänkte faktiskt spela. Din morsa föll för de här. Det enda hon tänkte på. Jag vill fortsätta spela. Se på dig själv för fan. Det är bara fläsk på dig. Hur fan tror du att tjejerna ska kunna tycka om dig? Va? Så har jag inte åt att du ska klippa gräsmattan. Vad gör du då? Inget. Läser. Ska inte du laga maten idag? Jag orkar inte. Alltså, det är ta mig fan samma visa med dig varenda gång. Man ber dig ställa upp och du bara skiter i det. Sitter här och gör ingenting. Gräver ner dig i dina satans böcker och dina... Och du fan
galningen blir på din unge. Hon gör ju aldrig vad man säger. Kaksi här i mitt hus, va? Tror att du kan komma hit och komma, va? Va? Du ska fan komma och hjälpa till här i huset du också. Tror att du kan komma hit och inte hjälpa till i huset, va? Fattar du? Va? Kommer du ihåg när jag köpte den här åt dig? Jo, det var väl i påskas eller något. Hur ska jag komma ihåg det? Så vet du varför jag köpte den åt dig? Ja, du kanske tyckte att jag behövde den. Ja, men hallå, det är verkligen på tiden att du börjar se dig själv. Men använd lite smink eller någonting. Jag har aldrig varit osminkad inför din farsa. Aldrig någonsin. Jag menar, vilken bild hade han fått av mig då? Alltså, du kan väl sätta lite snyggare kläder på dig i alla fall. Lyckligaste stunden i mitt liv var när din mamma dog. Min var när din pappa dog. Kan du skicka saltet? Sträck dig själv efter den. För fan. Tror du att du kan få allting serverat här i livet? Jag kan inte bara skicka något salt. Men lägg det inte i här.
Jag har alltid tyckt om dig. Har du? Ja. Jag har nog också alltid gjort det. Om dig. Tyckt om dig. Jag har alltid älskat ditt skratt. Du har slutat skratta. Ibland när jag var riktigt ledsen så brukade jag fantisera om ditt skratt i mitt huvud. Jag blev glad av dig. Varje gång din mamma kom in i mitt rum för att skrika på mig så tänkte jag på ditt skratt. Allt blev så mycket lättare då. Lättare att glömma bort. Jag har nog glömt bort det. Skrattet alltså. Tror du jag kommer att hitta tillbaka dig? Det har du nog redan gjort. Jag har nog aldrig sett dig som min syster. Jag har nog sett dig mer som min vän. Faktiskt lite som... som Molgan, min låtsasvän. Han som alltid kom och räddade mig från de stora pojkarna. Molgan? Vad sett. Vi är rätt lika, Alfons och Molgan. Ja, det kanske vi är. Fast du har lite mer hår än Alfons. Han är typ 6 år och har 6 hårstrån. Alfons har det tamme fan sämre än oss. En blick. Jag ser dig. Undrar om du ser mig. Du ser mig. Våra blickar ser varandra. Jag söker efter din hand. Lite tafatt. Jag säger att du är fin. Fina. Du tittar upp på mig. Fuktar dina läppar och kysser min hand. Tack. Tack för kärleken. Du gav den tillbaka till mig. Tron på den. Jag trodde den var död tills den sekund jag såg dig. Du gav mig allt i denna sekund. Eller var det jag som gav dig allt? Jag har glömt bort. Vet bara att jag var lycklig. Vi var lyckliga. Tillsammans. Precis i den stunden förändrades allt. Du var Jim Morrison. Och jag blåste bort allt bippi-ajaj.